Hej! Nu ska jag förklara en annan felaktighet i Skogsstyrelsens rapport och simulering. Där man har blandat äpplen och päron lite grann. Så här ser det ut i tallskogarna i södra Sverige idag. Vi kanske har 3 tallar och 7 granar. Här kommer då älgen, för det här är en älg. Den behöver idag ta 2 tuggor. 1, 2. Det är situationen i södra Sverige idag med väldigt hög skadeandel på tallarna. Så här borde det ju inte se ut på riktigt, utan det borde vara så att de här 7 granarna istället är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tallar. Så i framtiden, om vi får rätta på våra skogar, när samma älg kommer, den behöver ta 2 tuggor idag också, då tar den de 2 tuggorna och den absoluta majoriteten av tallarna är oskadade. Alltså mycket lägre skadenivåer än idag. Det Skogsstyrelsen har gjort är att man tar skadenivåerna, inte antalet tuggor, utan skadenivåerna, och så projicerar man dem på framtidens skogar. Och skulle vi då göra det i det här exemplet, då skulle ju en majoritet av de här tena bli uppätna också. Men det är inte sant, för älgen behöver fortfarande bara ta 2 tuggor. Så man tar dagens skadenivåer och projicerar på framtidens skogar, vilket gör att man räknar på att många, många fler tallar blir uppätna än vad som skulle ske i verkligheten.